Tror du att jag är sen alltså? Tobbe, har du varit fristan igen? Va? Har du vunnit på Eurojackpot eller? Hade Tobbe vunnit högsta vinsten på Eurojackpot skulle alla på verkstaden kunnat få en ny frisyr. Ja, faktiskt varenda en i hela Örebro. Har vi kommit till sista punkten på dagen? Med omnejd. Och i Arboga. Eskilstuna. Som att han ser mig. Och Flen också. Ja, det räcker till och med till deras hundar faktiskt. Eurojackpot. Spelet med ofattbart höga vinster.